snyggt. Bra bildande. Men jag blir inte dinkad. Det dinkas här, stinkas här. Stöd. Han är runt smocken. Snyggt. Bara ägnat två. Alltså på T-sida. Två, ja! Let's go. Vad gör de två? Gå och ta bomb någon. Kom igen. Okej, okay, ta runda nu. Är det torr? Nice round, man.